Mitt namn är Caroline Strandberg och jag är född och uppvuxen i Helsingfors och jag studerar inredningsdesign på yrkeshögskolan Novia. Efter att jag blev färdig så var mitt första jobb vid Alvar Aalto-stiftelsen som museiguide. Sen efter det här guidejobbet så fick jag en praktikplats hos en tidigare praktikgivare för 6 månader tack vare ett stipendie. Nu efter att den här praktikperioden tar slut så kommer jag att börja jobba för ett svenskt företag som jag också faktiskt har praktiserat för tidigare. En av de bästa sakerna med Novias utbildning har varit det att det har varit så brett utbud av olika slags kurser. Det är definitivt en skola som har väldigt praktisk inriktning och väldigt arbetslivsorienterad inriktning. Att det är mycket praktik, det är mycket verkstad så att man lär sig själv konstruera och det är mycket riktiga projekt. Vilket ger ganska mycket kontakter och anknytning redan till arbetslivet redan det. Och en annan sak som då jag märkte under inträdesproven att det är en väldigt häftig facilitet vi har. Det är verkstäder och det är studion och det är väldigt modernt och nybyggt. Det är en väldigt så här internationell stämning här i och med att det finns då en annan yrkeshögskola som har utbildningar på engelska. Man får mycket handledning av lärare och mycket uppmärksamhet så att säga för att vi är ganska få i en klass så man får den handledning som man behöver. Man tappar sin bort i massan. En annan sak som jag värderade väldigt högt när jag valde skola var att Novia hade bra möjlighet att göra utbyten. Den här utbildningen ger breda färdigheter för vad man kan syssla med efteråt. Jag själv då har varit mer intresserad av inredningsarkitektur och har inriktat mig mer mot det. Det finns sådana som jobbar inom scenografi. Möbelkonstruktion är en ganska central del av den här utbildningen och möbeldesign. Man får väldigt breda färdigheter för olika slags uppdrag. Ja, jag vill inte åka härifrån. Jag är därför tillbaka här. Jag tycker om Jeppis, jag tycker om folk och studerandena.